på baken. Här går de in hårt. Leksand sätter press och vinner tillbaka pucken ut till den gången. Så kommer det ta oss in i mål! Marek Hrivík! Jo, men tjosan hejsan i Dalarna! Marek Hrivík i nummer ett underläge. Leksand leder i Göteborg. 1-0. 27-34. Fortsätter med sitt aggressiva spel. Tacklingen på Tommenäs.